But that's really contrary to what the CDC says. We've been saying for weeks on this show, with many shows, like, not really necessary. So what's the right answer here? Victoria ringer ifrån USA. Hon är sjuk och pank och längtar hem idag. Vi pratar länge som vi gjorde förr, när hela livet kändes som en öppen dörr. Hon säger, trodde kärlek skulle göra ont, att det goda livet var något trist och tomt. Inte drama till jag orkar inte mer, har inte fler liv att slösa bort. Sträck ut dina armar, sträck ut dina händer nu. Jag tror att jag kan nöda dem. Det är jävligt men det vänder ju. Sträck ut dina armar, sträck ut dina händer nu. Victoria, minns du Stockholm 93? Inräkna fik, samma påse te. I flera timmar till bäck och Mercy Star. Det var någon som ropade, du gick och jag blev kvar. Boulevarden av regn och ljus, Manhattan, Frisco, Santa Cruz. Sorgens gåva är en vidgad blick, men du måste sluta jaga det du aldrig fick. Slap me.